Hej, Jörg från UPI här. Jag tänkte bara visa hur man snabbt kan göra en dokumentkamera så att man kan dela med sig lite ritningar eller modeller eller beräkningar eller olika saker som man kanske har svårare att skapa digitalt. Ni förstår syftet med det hela. Och det hela är väldigt enkelt att åstadkomma. Allt ni behöver är en bordslampa och sen kanske lite silvertejp och en extra webbkamera som ni ansluter till er dator. Och så har ni en egen dokumentkamera. Lycka till!